God morgon alla glada och välkomna till dagens avsnitt av Bluebell Legacy, fisketur och nya grannar. I förra avsnittet så adopterade ju Malva och Briella två små barn genom min slumpgenerator. Och först adopterade de Destiny som står här och pratar med Mirakel. Och är så glad över att hon får bo här. Jag har aldrig haft en mormor, säger hon. Ja, men det har du nu, säger Mirakel. Och jag har längtat så efter barnbarn. Så välkommen till våran familj. Och här har vi mycket att göra varje dag med djuren. Och du ska gå i skolan. Jag är så lycklig, tänker Mirakel. Jag har så många barn och nu har jag två barnbarn. Nej, jag har ju tre. För Malte har ju också fått ett litet barn. Kristi. Ja. Oj, gick du hit upp och la dig, Dylan? Det var inte riktigt meningen. Ditt sovrum är där nere. Det finns så många sovrum i det här huset så det går väl alldeles utmärkt att sova lite var som helst. Ja, nu gick också Mirakel och la sig där uppe i det blå rummet. Och jag såg att Arven gick ut och pratade med Briella som står och fixar i växthuset. Briella drömmer om att få fiska lite. Så jag tänkte att kanske familjen skulle ta och gå och lägga sig. För det är sent. Och så imorgon så kunde de åka iväg till Oasis Springs. För där finns det ju en jättefin park där man kan fiska. Det vore väl mysigt. Bara ta barnen och åka iväg en liten stund. Men det jag inte tänker på så här i efterhand är ju att det är torsdag. Om jag ser rätt här. Så det är ju skola dagen efter. Det förstör våran tur lite grann, kan vi säga så. Det kan vi säga. Och nu kommer också söta, söta Vilma. In som ett spöke och går runt lite. Men titta, hon städar till och med åt familjen. Vad god hon är. Tyvärr kan jag inte välja att hon ska göra rent kylskåpet också. För det stinker. Det svävar ut massa grön rök där. Men nu har Malva vaknat. Hej! Åh, farmor. Hur har du det? Hur mår farfar? Tänk vad underbart det vore om det kunde vara så på riktigt. Att man kunde få påhälsning. Ja, det skulle jag verkligen vilja. Åh, vad jag längtar efter min mormor. Hon har ju varit borta i många, många år. Men ändå så slås jag utav det. Min mormor gick bort 97. Det är ju jättelänge sedan. Ja, 25 år sedan var det här i augusti. Ja, det är länge sedan det. Det är nästan halva mitt liv. Huva ligen. Ja, nu åter till familjen Bluebell. Här är det frukostintag. Och Briella tar med sig Dylan och Malva och lilla Destiny. Och åker iväg till Oasis Springs. Nu har farfar kommit dit och sitter och käkar frukost med Dylan. Det ser ut som de äter korv. Titta, nu åker hela gulliga familjen iväg. Ja, inte hela gulliga familjen. Nu kan vi säga minifamiljen till dem där. Eftersom de bor ju med mormor och morfar. Ja, och då kan ju faktiskt alla leka. För här vet jag att barn, de kan leka tillsammans med vuxna. Vuxna kan aldrig leka i ett sånt här gym om det inte finns ett barn där i som redan leker. Och då kan ju de vara
astronauter. Och så vet jag att de vuxna kan vara rymdmonster. Men mammorna verkar inte bry sig det minsta. De sitter bara och pratar istället. Men ja, det är ju trevligt att det är någon som har påbörjat mat där borta och så. Men jag tänkte att ni kanske skulle leka med barnen lite. Eller? Nej, ni lagar mat åt dem istället. Och kolla vad coolt, det kommer ut bubblor ur det där geväret. Vad gulligt. Jaha, ja, någon som frågar Gabriella om de ska bli kompis med någon. Ja, det tycker man väl är trevligt. Goda vänner kan man aldrig ha för många av. Ja, nu har du börjat fixa till lite mat också. Och det har jag också stått och gjort hela morgonen. För idag åt folk är det en lång dag för mig. Det är teater hela dagen från 9 till 5. Och så vid 6:30 så är det konsert med kören. Så idag har jag lagat massor av mat, både lunch och middag och lite snacks. För att man ska stå sig hela dagen. Så jag kommer väl inte komma hem förrän klockan är kanske 9 ikväll. Ja. Nu går i alla fall barnen iväg. Destiny och Dylan måste gå till skolan. Det var det här som blev misstaget. Jag tänkte ju inte på liksom att de skulle till plugget och allt. Jag tänkte vi skulle ha en mysig liten dag tillsammans. Vad tog där? Där är Briella. Hon gick in och satte sig vid den öppna spisen och läste en bok. Vid öppna spis och i ökenlandskap. Det känns ju kanske lite överdrivet att den där spisen brinner. Men nu vill Malva spela schack, ser man i en av hennes de här bubblorna. Så då kan väl flickorna sätta sig och spela lite schack. Först hade jag klickat på att de skulle sätta sig vid det där bordet. Men då kom det någon och tog det. Och jag måste stoppa inspelningen hela tiden. För jag är så jäspig. Vad tittar du på för någonting, Malva? Kolla, hela tiden så tittar hon liksom bakom sig. Ser du något du tycker om? Jag vet inte. Ibland så ser det ut som att de här flickorna liksom är intresserade av andra personer också. För det är precis som att Briella ofta tänker på Malte. Och i något tidigare avsnitt satt hon och gungade framför huset här i Hönsevad, familjehuset. Och så stod Malte och pratade med Arven om att han precis hade gift sig. Och då såg hon så förälskad ut i Malte så jag vette kapsingen här. Nej nu flickor, ni får allt hålla er till varandra. Malte, han är ju gift med Omaima. Alltså jag lär mig inte det där namnet. Och de har ju redan sitt andra barn på väg. Jag förstod ingenting. Hon blev gravid i ena avsnittet och i nästa avsnitt hade hon redan fött. Undrar om det är så att det går fortare för människorna runt omkring än vad det gör för dem man spelar med. Det kan det väl inte vara. Jag vet ju att man kan stänga av åldrande. Så att man inte åldras, eller andra inte åldras. Bara de som man spelar med gör det. Och det skulle ju se lite konstigt ut. Ja, och här står ni och flörtas. Ja, det tycker jag gott att ni kan göra. När det ser ut som ni står och tittar på andra. Ja, nu såg ni i alla fall ut som ni har bara ögon för varandra. Ja, är ju så gulliga de här två simmarna. Och Briella är ju som sagt en sim som jag har skapat i KAS. För att jag skulle ha henne i en liten sån här rags to riches challenge. Men så var det inte. Ja, jo, jag spelade ju en liten stund med henne off cam så. Och sen så plockade jag ner henne hit. Men jag hade bestämt att Malva skulle gifta sig med en kvinna. Jag tycker hon är ju så söt. Så nu så tar vi och åker iväg. Oj, det ser ut som om jag är rädd för någon varulv. För vi ska besöka de nya grannarna som har flyttat in. Ha, hann ni se? Kolla! Ja, nu om ni inte hann se så ska ni få se nu vilka det är som har flyttat in vid torget. Titta, där sitter hon. Faster Sofia.
Sofia har flyttat tillbaka till Hönsevad ifrån Evergreen Harbor. Och titta, här uppe på övervåningen i samma hus så bor farbror Erik. Faster Sofia och farbror Erik, de bodde ju i lägenheterna bredvid varandra i Evergreen Harbor. Det har vi ju sett i tidigare generationer att båda de flyttade ut och blev grannar. Men det har känts väldigt ensamt, tycker de, i Evergreen Harbor. Och de längtar efter familjen. De trivs med att bo väldigt nära varandra. Och få stöttning av varandra och så. Så att de valde att slå sina påsar ihop. Sälja sina lägenheter. Och köpa det här huset. Som ligger typ mitt emot den här söta lilla restaurangen och baren. Och nu så kommer Briella månskåda lite med faster Sofia. För att de känner ju inte riktigt varandra. Och jag tänkte att det är ju trevligt om man är vänner. Men här uppe sitter Malva och pratar med Erik. Och han släpper en till bomb. Har du sett vilka som har flyttat in två hus härifrån? Säger han. Nej, säger Malva. Vad menar du? Ja, gå dit och knacka på. Så får du se, säger Erik. Det blir en överraskning, gumman. Ja, Malva skyndar sig direkt och hoppar två hus bort. Och ni hann säkert se nu. Vilka var det som bodde här nu då? Ja, Briella hon travar på. Raska steg rakt in. Och vem är det som kommer ner? Och titta, en liten bebis. Och Omaima med en värsta gravidmage igen. Alltså jag fattar inte, jag hänger inte med i svängarna i den här familjen. Ja, hit gott folk har alltså Omaima och Malte med sin lilla bebis flyttat ifrån Brightchester. Det där med att ha en bebis och nästa bebis på väg. I ett sånt litet studentboende. Det funkar inte. Så även Birk, som ni ser här sitter vid datorn, tog sitt pick och pack också och flyttade med. Så den här övervåningen tillhör liksom Birk. Precis som i tidigare huset så tillhörde övervåningen Erik. Och faster Sofia hade sovrummet där nere. Så här uppe har liksom Birk sitt eget lilla kryp in. Med datahörna, badrum och TV-hörna, säng och sånt. Han har inget kök dock. Men det får han dela med Malte och Maltes familj. Så ja, nu är du också här, säger Malva. Vad kul vi ska ha. Ja, jag saknade familjen så mycket, säger Malte. Så jag flyttade tillbaka. Ja, alltså det är så kul, men jag är dödstrött. Jag måste åka hem, säger hon. Vi ses ju snart igen. Ja, gott folk. Nu börjar alla samlas. Tillbaka i Hönsevad. Nu är det bara faster Åtum kvar om jag inte har räknat fel. Så tack och hej från mig.